Erik Johansson, direkt efter ni gör 1-0 så kommer kallduschen där med 1-1. Vad var det som hände där vid målet egentligen? Det är väl en snabb vändning först till ena sidan, sen slår de ett inlägg som går över hela vår backlinje och så nickar de in snett inåt liksom, och så dyker det upp lite för många Helsingborgsspelare. Hur var det annars? Hur hade ni där i backlinjen? Det kändes som att ni gjorde en väldigt stabil insats annars. Ja, det kändes som att vi hade ganska bra koll på dem faktiskt, tycker jag. Det är som en blixt från klar himmel, lite där, känns det så. Känslan var lite att det var två lag som absolut inte ville förlora den här matchen, men inte heller gick helt för fullt. Hur känner du? Ja, jag tycker vi gick för fullt. Liksom. Vi gjorde det vi försökte liksom, för att vinna matchen. Sen, det är derby, liksom. Det är kamp, det är mycket viljor. Det kan hända sånt här på slutet. Så. Hur är det med kroppen och så efter matcher? Det känns bra. Jag har hellre så som jag har det nu faktiskt, med mycket matcher än mycket träning. Ja, ni brukar ju också spela bäst när ni har så här intensiva. Ja, men det är så. Kommer man in i ett bra flyt och kanske bara kör på liksom, så är det lika bra att bara fortsätta spela. Hur var det utan Halstie där framför er? Vad han saknade idag? Jag tycker Magnus och Adolf gör det riktigt bra idag. Vi har mycket boll och vi spelar väl ganska bra, tycker jag. Mm. Det låter ändå ganska nöjd. Känns det som att ni liksom... Vi uttryck i alla fall ledningen. Ja, kan någonting stoppa er? Nej. Ni tar guldet. Tack så mycket. Bra, tack.